the final count. Ibland är det skönt att köra final counten helt annorlunda, vara med akkuren. Så vi drog igång där med Kalle, han lirade skitbra, ja, alltså. Ja. Mjukt och fint, tonerna satt perfekt. Nej, det var kanon. Alltså det som är otroligt är att när man spelar live och publikens reaktion. Man märker att den här låten betyder extremt mycket för väldigt många. Kanske på ett annat sätt än vad det gör för oss då. Men alltså den energin som man får ifrån publiken när vi spelar den låten live. Det är liksom helt... Ja, det är otroligt. Obeskrivbart. Det är bättre än sex, kan jag säga. Det kan vi resa parken om man kan.